Har du lagt med? Ingenting har du tagit bort här! Har du tagit bort här? Ja, fan! Vad är det då? Fuck you! Nej! Och du har det där, eller hur? Nej. Ja, oh, jättekul, kolla. Du tog skjort på mig också. Jag försökte lägga dit det. Men det suger, du kan inte. Det är ingen bra på min mobil. Nej. Let's see. Sluta jucka! Nej! Här har vi markera flera. Markera flera. Mer. Markera flera. Nej, jag ska vara mer. Markera till flytta till.